Jag är jätteglad. Känns skönt att få det i mål. Det har varit mycket tankar under ledigheten, men jag är glad att det är färdigt. Berätta varför du ville förlänga. Nej, men när jag pratade med Danne och han visade intresse för att jag skulle stanna kvar ytterligare, så är det klart jag vill göra det. Jag har kanske inte så jättemånga kontrakt kvar i mig och känner att Malmö är där jag vill avsluta min karriär, och det här hjälper mig att göra det. Du har ju fått nära band till MFF och varit här länge och är en av de mest rutinerade spelarna. Kan du berätta om din relation till MFF? Den har blivit jättestark. Jag skulle aldrig kunna se mig själv i ett annat lag i Sverige. Hade väl egentligen ingen relation till Malmö innan jag kom hit första gången, första vändan. Men jag älskar staden, jag älskar miljön som är här. Livet som funkar i Malmö. Inte bara fotbollsklubben utan allt. Det har varit en händelserik tid i klubben sen du kom tillbaka. Först var du med om att vinna guld och sen en tuff vårsäsong, men som vändes till någonting positivt. Kan du berätta om den här senaste sessionen här? Det är ju blandat. Man ska alltid vara i topp här ju. Och med den vårsäsongen vi hade så är det klart att det börjar undras lite vad som hände. Men så är det ju. Allting går ju inte på räls hela tiden. Och jag tycker ändå att vi visar styrka när vi fick in Ove och vända allting. Och jag tycker ändå 2018 är en godkänd säsong när man ser till resultatet. Frånsett att vi kom trea givetvis, det är inte okej. Men annars så tycker jag att vi löste det ganska bra till slut. Din spelstil och så känns väldigt lugn och du trygg sista utpost. Men vad säger du själv om din stil i målet? Jag försöker väl vara ganska lugn och inte vara den här akrobatiska målvakten kanske. Jag gör ju heller inte de räddningarna kanske som är uppe i krysset, utan försöker stå rätt och handla på det sättet istället. Och det är bra om jag kunnat förmedla den känslan till er också, för det är det jag vill. Ditt samarbete med Johnny, vad kan du säga om det? Jättebra. Johnny har ju spelat själv så han vet ju lite hur det är. En fantastisk människa också. Grym på att få ihop gruppen, målvaktsgruppen. Hur taggad är du på att komma igång med den nya säsongen? Nej, men jag kände väl, även om det var skönt efter Besiktas och få gå på semester, så kände jag att vi var inne i ett bra stim och vi hade presterat jättebra. Och kanske med tanke på den vårsäsongen vi hade så ville man bara fortsätta. Så det känns jätteskönt att vara inne i det och att det drar igång igen. Sen till sist en jätteviktig fråga gällande dina målvaktskläder. Så har du lite olika färger och så när du spelar. Kan du berätta lite om tankegångarna så till varför det blir en viss färg? Jag har svårt att ha samma tröja om det inte gick jättebra i matchen innan. Så det är inte så konstigt att vi bytte färger i vårsäsongen. Men jag tycker vi hade väl ganska enhetligt när vi kom på höstsäsongen. Men det är ju mestadels för att vad motståndarna har för färg. Vilken föredrar du mest? Röd och lila gillar jag bra. Gröna kan vi kasta i soporna.